Nu ska vi ta och göra ett webbprojekt och vi ska använda oss av GitHub till det här projektet. Jag hoppar till min desktop till att börja med. På desktopen så gör jag en ny mapp. Kallar den för eh, eh, Webbtest. Och på webbtest mappen så tar jag helt enkelt, eller rättare sagt vi kan väl ta och starta Visual Studio Code. Där har vi VS Code och det jag gör är att jag tar och öppnar min mapp, Open Folder, den mappen som jag precis skapade. Webtest heter min mapp. Sådär! Jag har ju som bekant, det vi gjorde vi alldeles nyss, installerat GitHub och eller installerat gjort oss ett konto på github.com och därefter laddat ner och installerat GitHub desktop. Så nu har min sajt stöd för Git helt enkelt. Det där vill jag använda mig av. Jag befinner mig i mappen Webbtest. Annars är det ingenting som har hänt. Jag trycker på den där source control-knappen i Visual Studio Code. Eftersom vi har GitHub installerat så kan jag antingen välja att Ladda ner Git för Windows eller reloada. Så Sådär. Det borde se annorlunda ut. Install Git. Ja, det har väl redan gjort. Okej okay då. Vi trycker väl på Download Git for Windows här. Trycker Open på den där för att ladda ner Git för Windows. Väl här så väljer man vilken variant man vill ha. Längst upp så finns den förvalda. Click here to download latest 64-bit version av Git for Windows. Vi trycker på den där och laddar helt enkelt ner GitHub. Öppnar den där filen. Next, next, next. Inga konstigheter här. Jag väljer att använda mig av Visual Studio Code i den här rutan. Jag finns ju flera olika texteditorer. Visual Studio Code är den default editorn jag vill använda mig av. Så jag trycker på Next. Adjusting the name of the initial branch. Eh, let git decide. Jajamensan, det kan vi väl göra. Om jag vill kan jag döpa den till Main eller något annat men eh, Master kan väl vara lämpligt. Install gitline command line. Jajamensan, det kan vi göra. Eh, use bundled SS Open SSH. Eh, Jajamensan. Jajamensan, vi trycker på. Jajamensan, många gånger i rad här. Jag läser knappt ens vad som står här. Jag har chockerande nog installerat det här GitHub någon gång eller tre tidigare så jag behöver inte läsa så hemskt noga vad det är den frågar efter. Next-knappen massvis med gånger, det blir jättebra det. Så laddas det man behöver hem helt enkelt och installeras. Om du är på en Mac exempelvis så kommer du troligen inte att komma fram till det här steget. Det liksom funkar som det gör ändå. Så nu kan vi hoppa in i Visual Studio Code igen och reload och förhoppningsvis har den då, gemensamt hittat att vi har git installerat på den här datorn. Så jag har gjort mig en ny tom och den här mappen vill jag då använda som ett GitHub repository. Jag trycker på Initialize. Det är det första steget jag måste göra därför att Initialize-steget gör så att jag helt enkelt använder mig av det här. Jag kan då committa det här. Startpunkt kan vi väl kalla den första committen och trycka på Publish branch. Extension GitHub wants to sign in. Jajamensan, det får du lov att göra. Här har vi. GitHub frågar om Visual Studio Code får lov att logga in. Jajamensan, så jag authorizar Visual Studio Code. Ger Visual Studio Code tillåtelse helt enkelt att komma åt mitt GitHub. Här får jag upp ett val då. Jag kan publicera projektet Webbtest jag har gjort antingen som en privat Repository, det är den jag inte vill ha. Därför att ett privat repository, det är den som kostar pengar. Så det jag vill ha är ett public repository. Så jag väljer public repository här. Så, saker och ting laddas upp. Can't push to remote, try running pull, first to integrate your changes. Jajamensan. Så där, jag fick trycka en gång extra där men nu är det på gång i alla fall. Uh, sign in with your browser. Jajamensan, vi loggar in via webbläsaren. Uh, Git Credential Manager by the e Git Ecosystem. Ja, yeah, jag tillåter Git att göra det där. Och nu är det authorized. You may close this tab and return. Jajamensan, vi gör det. Stänger av det där och hoppar in i Visual Studio Code igen. Och uh, would you like to, Visual Studio Code to periodically run Git Fetch? No, det vill vi inte göra. Så där. nu har vi då pushat upp det här. Vi kan väl hoppa tillbaka till webbsidan och reloada. Nu är vi på github.com och här ser jag att här finns det en publik repository som heter Webbtest. Om jag trycker på webbtest så ser jag att här finns inga filer men här finns startpunkt. Det var den första uploaden som vi gjorde. Jättebra, nu verkar vi ha kopplat det här till GitHub så vad vill jag då göra nu? Ja, vi kan väl ta och göra oss en enkel webbsida. Vi kallar den för index.html. Ovanligt namn på en webbsida, jag håller med. Sådär. Eh, vad ska vi kalla den? Webbtest vill jag minnas att den hette. Vi kan väl ha liten eh, CSS på den här också. Eh. Krille.org backslash eller base.css är en stilmall som jag helt enkelt har gjort. Den har inte så, så bra. Ja, den funkar helt enkelt för mig här hemma. Så vi tar väl och gör oss en grundsida. Header. Plus footer. Nej vi ska inte ha footer, Vi ska ha header. Main. Aside. Och footer. En tab för att få fram det där. Så, här har vi då gjort grunden tycker jag. Så jag tar och sparar det där och nu är grunden färdig. Jag vill skicka upp det här som jag har gjort till GitHub. Jag ser att det står en etta här. Det betyder att någonting är förändrat. Jag kan se att det står ett U där och det här Ut betyder att den här filen är untracked. Den är skapad men den är inte tillagd till systemet. Så jag skriver ett meddelande. Skapade. Skapade index.html och trycker på Commit. Den frågar nu. Det finns inga stageade förändringar att committa. Would you like all your changes and commit them directly? Yes på den där. Då. Nu har jag då committat det här, det vill säga jag har tagit mina förändringar och gjort mina förändringar i den lokala versionen som finns för tillfället på min lokala hårddisk. Observera att GitHub funkar på det smarta sättet att vi har hela tiden en möjlighet att lägga till saker och ting lokalt och när jag vill så pushar jag upp det till servern eller som det heter med GitHub språk eller Vicious Visual Studio Code språk, synka Changes. Här finns en change att synka. Så jag synkar upp den där och eh, den säger The section which will push and pull commits from and to origin main. Okej. Okay. Jag kan även om jag vill säga okej okay, don't show again men vi låter den där vara kvar. Så jag har nu skrivit här. Vi hoppar tillbaka till webbsidan och eh, tar en reload. Jajamensan, nu ser vi att mitt projekt innehåller en fil. Här har vi kommit meddelandet som var och jag kan då klicka på den här och se att så här mycket är då skapat i den här. Jättebra, vi fortsätter våran resa. I vårdan header så tar jag nu och snabbkodar lite grann. snabbkodar utan att ta bort saker och ting förhoppningsvis. Så där. Här lägger jag då till en header. Så på det där sättet. Spara rundande där. Om jag vill så kan jag då committa den här. Lade till en header. Committa den där förändringen. Yes. Eller always. Och så kan jag synka upp det där. Okej, okay, don't show again. Så jag inte får det där meddelandet hela tiden. Sådär, nu är det uppsynkat. Jag kan hoppa till webbsidan och köra en reload. Och se mycket riktigt att de sakerna jag gjorde i min header finns då som källkod på den här sidan. Vi kan väl fortsätta lite grann i header-delen. Jag kallar vi headern för färdig så jag tar väl och eh, lite hastigt och lustigt kodar ihop en main-del på sidan. En artikel innehållande tre sections, innehållande en H2-tagg innehållande åtta stycken lorem ipsum ord Uppen nivå betyder taket och under den här ska det finnas tre stycken textstycken med 60 characters. Lorem ipsum, Kablam och sen så har vi gjort den där. Jag kan spara den här. Jag behöver inte nödvändigtvis Committa varje gång jag sparar. Jag kan göra färdigt mitt projekt men vi kan väl ta och... Kommitta eh, eh, det vi har gjort hittills. Skapade med delen Committa det där. Nu kan vi trycka på always och synka upp de här förändringarna. Saker och ting alltså koden pushas ifrån min lokala sajt upp till. GitHub. Vi kör en reload på GitHub och ser mycket riktigt. Jajamensan. Här har vi även <coughs> maindelen av dokumentet. Vi tar och fortsätter kodar. Observera att det är inte speciellt krångligt att hålla på med GitHub. Efter min maindel så vill jag ha en aside. Och i min aside där ska det finnas en liten punktlista tänker jag. Sådär. Här har vi en punktlista i sidan, nere i foten. Nu committar jag ingenting. Eh, nere i foten där vill jag ha mig fyra stycken div säger vi. Eh, fyra stycken div-lådor. det div, Varje div ska innehålla en H3 a med ett par stycken ord. Det ska finnas dessutom uppe i nivå under rubriken ska det finnas en UL li lista med sex punkter av lite Lorem Ipsum-ord. Och sen så har vi gjort det där. Så nu har vi gjort en side och vi har gjort en footer. Vi kan väl göra en liten commit-meddelande. Skapade en footer-del och committar den där. Jättebra. Om jag nu hoppar till webbsidan och reloadar. Scrollar ner. Som vi ser så finns inga förändringar gjorda här. Men om jag trycker däremot på Sync Changes så laddar vi upp saker och ting som ligger lokalt till GitHub och om jag nu hoppar tillbaka och trycker Reload så ser vi mycket riktigt att jajamensan, här har min Sidebar kommit in och min footer innehållande fyra stycken eh, sektioner helt enkelt. Sådär, eh, nu har vi gjort oss ganska så mycket men om vi tittar på webbsidan eh, tar och jag öppnar webbsidan. Som vi ser så är det en indexhtml fil Om vi tittar på den här indexhtml filen Så ja, den funkar men den är kanske inte vacker. Skulle inte skada med lite stil i alla fall på den där. Det fixar vi i ordning. I GitHub bland mina filer så har jag ju en indexhtml fil Vi säger plus på en fil och lägger till filen style.css. Jajamensan, jag fyller style.css med lite färdigkodad CSS på det där sättet. Det jag säger är att jag vill ha en 1000 pixlar bred webbsida. Alltihopa ska vara en grid med fem kolumner. I dessa fem kolumner vill jag ha loggan i en del. Det är min, min rubrik helt enkelt. Därefter ska navigationen ta upp resten av utrymmet. I huvuddelen så vill jag ha fyra delar det som ska vara main-delen. Och sidebaren bredvid där. Och längst ner vill jag ha foten tvärs över hela alltet. Jag säger att eh, de här namnen som jag använder mig här kommer helt enkelt härifrån. Observera att jag inte har använt några speciellt roliga färger eller någonting till det här. <hör> Sådär, den här nya filen eh, är inte trackad så för att ladda upp den där filen går jag återigen till min source control. Och säger här att vi har en förändring i Style.css. Mitt meddelande på den här förändringen är skapade en stilmall. Committar den där och synkar upp den förändringen. Jag kan då titta förresten på min webbsida hur vackert det blev efter jag hade lagt till det där. Ah, glömde en grej förresten. Visst är det praktiskt. I mina filer i index.html Längst upp I guess, Så har vi ju inte lagt till den här stilmallen så jag tar väl och lägger till att jag vill använda mig av Style.css också. Jag sparar filen och den här ikonen bland source control dyker upp och i index.html har någonting förändrats och jag vet ju vad det är. Länkade. In. Style. .css och kommittar det där och synkar upp förändringen. Om jag hoppar tillbaka till min webbsida, reloadar den där, så säger jag att här uppe har vi en rubrik och vi har en sidebar med lite punkter i och längst ner på sidan har vi fyra kolumner med text. Strålande! Om vi nu hoppar tillbaka till sidan på GitHub och reloadar den så ser vi mycket riktigt att eh, om vi hoppar tillbaka till webbtest här som är namnet på mitt repository så består nu repositoryt av två stycken filer. IndexHTML och Style.CSS. Jag kan då se tidpunkten att för ungefär en minut sedan så skickades Style.CSS upp och eh, alldeles, alldeles precis så skickades indexsidan upp. Jag kan klicka på IndexHTML för att se den kod som finns i indexhtml filen ser jättevackert ut. Här ser jag dessutom att jag har länkat in stilmallen. Hoppa tillbaka och ser mycket riktigt att vi har en style.css och i style.css så ser koden ut på det här sättet. Så att, att länka in saker och ting är tämligen enkelt. Om jag vill så kan jag lägga till en readme. Antingen kan jag göra det på webbsidan i Visual Studio Code eller i GitHub spelar ingen roll. Om jag lägger till en ReadMe här så kan jag då skriva till exempel eh, ett litet webbtestprojekt. Så, Commit Changes. Så jag kan helt enkelt göra allting som jag kan göra i eh, GitHub Desktop eller i Usure Code kan jag även göra på webbsidan och jag committar den där changen och ser nu att jag har då en fil som heter readme.md och eh, all text som jag skriver här är i, i markdown-format för de som känner till det så kan jag få lite eh, nästan HTML-syn på det här. Så på det sättet så kan jag då arbeta med eh, Visious Studio Code och på ett mycket smidigt sätt se till att hantera mina GitHub-repron helt enkelt. Eller mina GitHub Repositories. Så på det sättet så utifrån ett konto som vi har på github.com så kan jag då se till att skapa ett webbprojekt och ha det här webbprojektet i GitHub helt enkelt. Mycket smidigt. Vi fortsätter om en liten stund.